Fredrika Runeberg-stipendiet uppmärksammar kvinnor i Svensk Finland som genom uppoffrande osjälviskhet stärker grunden för samhällsutvecklingen. Välkommen hit till vårt hem i Borgå. Jag hoppas att ni ska trivas här hos oss. Jag ser skolning som grunden till allt. För att en kvinna ska kunna utveckla sin fulla potential så måste hon få bilda sig. Nyckeln till ett gott självförtroende är bildning. Och med ett gott självförtroende med en god bildning, hur långt kan inte kvinnan gå då? Årets Fredrika Runeberg-stipendium tilldelas Sjuksköterskeföreningen i Finland. Sjuksköterna har, speciellt under den pågående pandemin, visat prov på den speciella samhällsmoderlighet som var utmärkande för Fredrika Runeberg. Det är nog en stor ära att bli tilldelad det här stipendiet, och det visar ganska tydligt på den viktiga roll som sjuksköterna har i vårt samhälle. Sjuksköterskeföreningen tilldelas det här stipendiet, men personligen så tänker jag ändå att det är nog alla sjukskötare som får det här som en erkänsla för det fina jobb som de gör. Sjuksköterskeföreningens viktigaste uppgift är att värna om sina medlemmar. Och vi erbjuder våra medlemmar det lilla extra i vardagen och samhörighet. Vårt syfte är också att höja sjukskötarens yrkeskunskap och sen att se till att det svenska språket är levande i vården. Vi ordnar olika former av studiedagar. Då kan det gälla helt enkelt sån här fortbildning för sjukskötare, men sen kan det också handla om rekreation så att sjukskötaren ska orka i sitt arbete. År 2020 är WHO, Världshälsoorganisationen, utnämnt till sjukskötarens och barnmorskans år. Och det här stipendiet ger nog en erkänsla och en synlighet åt alla sjukskötare för det fina jobb de gör. Att tack till Fredrika Runeberg för att hon ser oss sjukskötare.